Hej och välkomna till Moderna Museet. Mitt namn är Kristoffer Svenberg. Jag är konstnär och jag har jobbat 2 år här på museet med verksamheten Museum som konstpedagog. En verksamhet som riktar sig till unga mellan 15 och 25 år. Som är en grupp som är ganska underrepresenterad som besökare på museer. Nu ikväll så kommer vi diskutera konst genom pedagogik och gemensamt skapande. Inom den här verksamheten så har jag jobbat med konstpedagogik på olika sätt, så man kan förhålla sig på olika sätt. På många sätt så ser många det ibland som en slags brödjobb för konstnärer. Men sen så finns det också konstnärer som använder pedagogik som en slags materialitet och en del av sitt konstnärskap. Därav så har jag bjudit in Gabo Kamnitzer och Ruben Wetter, som är 2 konstnärer som verkligen arbetar väldigt mycket där pedagogiken är som en del i deras konstnärskap. Min egen väg in i att jobba med pedagogik, det var just att jag började använda det som en del i konst. En tid så jobbade jag väldigt mycket med arkitektur- och stadsplaneringsfrågor. Jag var medgrundare och del av ett konstprojekt som hette The New Beauty Council. Ett slags svar på skönhetsrådet här i Stockholm som uttalar sig om vad som ska byggas och så vidare i stadsrummet. Vi startade ett eget sådant. Och del av det här så diskuterade vi, och i den allmänna diskussionen om arkitektur- och stadsplaneringsfrågor så pratades det väldigt mycket om öppna offentliga rum, levande offentliga rum och så vidare. Och därifrån sen så började jag formulera ett verk och projekt där jag ville fokusera på, istället för konst i offentliga rum, så ville jag fokusera på konst i privata rum eller konst i halvoffentliga rum. För jag kom underfund med att vi lever den största delen av våra liv i privata rum, särskilt här i Stockholm väldigt mycket. Och då var det ett projekt där jag kom underfund med att det skulle vara mer intressant om andra ingick i det här projektet än jag själv och bara mina närmaste. Och då insåg jag att om jag skulle få andra att vilja vara med och del i det här, så måste de ju också få ut någonting av att vara med i projektet. Och då började jag formulera ett konstpedagogiskt konstprojekt. Målrätts. Målrätts är amerikansk slang och betyder egentligen att hänvisa till unga personer som hänger i köpcenter utan att konsumera eller köpa någonting och som uppehåller sig där. Och jag vill istället förskjuta fokus därifrån och liksom fokusera och lyfta en grupp unga som medvetna om sin omgivning, arkitekturen, och som några som kunde utmana och ifrågasätta den. Så det var en del av pedagogiken i projektet. Första gången som det drevs så var det faktiskt Moderna som finansierade det genom den här verksamheten som jag nu har jobbat inom museum. Och det blev en liten utställning på museet i 3 dagar där. Jag kommer återkomma till det, men själva utgångspunkten, projektet handlar ju om att göra konst i köpcenter, shoppinggallerier, och jag fokuserar väldigt mycket på att det skulle vara ett gemensamt skapande. Att jag uppmuntrade väldigt mycket till att det var grupper som jobbade med olika delar i projekten, och ibland var det hela gruppen som var med som gjorde saker själva och så vidare. Och genom det här projektet så har det utvecklats ett verb. Första gången jag hörde det var en som hette Alvar Körle som skrev det i en Facebookgrupp där vi hade en diskussion om det här projektet. Och det kom ett ifrågasättande av att målrätts inte var särskrivet, vilket det borde vara om det ska vara grammatiskt rätt. Men i och med att det är ett egen namn så behöver det inte vara särskrivet att säga. Och då skrev Alva att det som vi gör är att vi mallrar, vilket jag då ryckte tag i och sen gjorde någon slags definition. Och det blev ett sådant uttryck att när vi skulle göra någonting i ett köpcenter, en galleria, så skulle vi mallra. En försvenskning av ett amerikanskt uttryck också. Mallra, mallrade, mallrat. Att i en galleria, köpcentrum av privat alternativ, privat semi-offentlig karaktär, bedriva fri, kreativ, konstnärlig aktivitet som ej är genom transaktion bunden till köpcentrumets ekonomiska flöde eller normala händelseförlopp. Och när den här verksamheten bedrivs så handlar det inte om att
skapa någon form av underhållning, utan det handlar snarare om att göra saker som kanske skapar en slags friktion, motstånd och en förskjutning av saker och ting. Här har vi Plattan, Sergels torg. Egentligen ett väldigt bra offentligt rum och en bra demokratisk plats. Men ofta kan det se ut så här också, inte så här väldigt inbjudande och välkomnande till att använda rummet. Och vi flyttar ju då in i gallerian och använder den som någon form av offentligt rum. Och när vi placerar oss här, exempelvis här har vi en genomgång och presentationer i det här rummet. Till att börja med så upplevs det som väldigt pinsamt och jobbigt. Men efter ett tag så vänjer sig de som är med och börjar bete sig som om de är vad som helst när man förändrar rummet på ett sätt. Det här är precis samma plats som där som den här gruppen satt. Och det är bara några veckor senare. Och här är det en form av fotoutställning på den här platsen. Och det är väl bra, det är någon form av, kanske kan man kalla det, konstnärlig aktivitet och så vidare. Men jag är lite kritisk på det sättet att jag tänker att gallerier i sig är rum där det är en arkitektur som är skapad väldigt mycket genom bild. Rummen handlar om bild. Det handlar om att vi ska se reklambilderna där inne och vi ska se varor vi ska konsumera. Men det handlar inte alls om att vi ska känna oss bekväma på de här platserna med våra kroppar. Så att bedriva performancekonst och ta plats med sina kroppar i de här miljöerna blir liksom en form av utmanande praktik och jag skulle säga en slags antibild. Och ja, så det är liksom skillnad på att ta plats på det här sättet eller att placera upp konst som man bara tittar på. Kommer jag gå ganska snabbt för jag ska presentera ett annat projekt också. Men i det här så diskuterar vi sådant som vad är ett offentligt rum till exempel. Mycket kring performativitet. Inte så att man måste förstå själva begreppet eller använda sig av det. Men jag tänker att erfarenheten och att göra saker och pedagogiskt så handlar det här projektet väldigt mycket om att de som är med i projektet utsätter sig på ett sätt och gör vissa obehagliga saker kanske ibland som är lite så här. Men att de får en erfarenhet och en förståelse för till exempel att arkitekturen påverkar hur vi kan bete oss, vilka vi är och så vidare. Och här har vi en ganska enkel förklaring då av en slags performativitet. We shape our buildings, thereafter they shape us. Vi bygger byggnaderna och därefter formar byggnaderna oss. Och sådana är saker som vad är performancekonst. Nu har jag jobbat ganska mycket med tonåringar den åldern och då kan det vara väldigt pinsamt med performancekonst. Vad är interventionskonst? En kort förklaring kan ju vara att det är konst som tar del av ett sammanhang som redan existerar och påverkar det på något sätt. Jag ska inte gå in mer på djupet. Frågor kring arkitektur, det kan ju till exempel handla om sådant här som exkluderande arkitektur, hostile architecture eller defensive architecture på engelska. Det här är på Centralstationen här i Stockholm och bredvid den här fina bilden står tillsammans mot fattigdom så är de här som ser ut som ett cykelställ uppplacerat, men det handlar ju då om att man inte ska kunna sitta där eller ligga där. Och sen så är det inte så att det är specifikt också. Det brukar vara inriktat på att det är en viss grupp fattiga kanske eller liksom i stadsrummet som brukar sitta där eller ligga där och då placeras det här upp. Så det är ett sätt att försvåra i stadsrummet. Det är ett väldigt fint performanceverk av Elin, Lumin, Jennifer, Jordak och Anna som gjorde The Human Bench, en mänsklig bänk. Inte så praktiskt för att de sitter inte på någonting utan de sitter så här lutade mot väggen och sen så ja, gjort en slags, men väldigt betydelsemässigt, väldigt fint. Khaled och Maja som kryper i gallerian här och jag drev projektet i Kungsbacka ganska nyligen och då hade vi tema ritualer. Det var utifrån att Gibka, Göteborgs konstbiennal, hade tema sekularitet. Och det skulle egentligen vara en så här Gibka extended, men ja, det blev inte det efter lite, ja, att det blev så sent att det blev finansierat och sådär. Men då la vi i alla fall tema ritualer och undersökte det tillsammans på olika sätt. Och då var liksom projektet ett undersökande tillsammans med den här gruppen som arbetade med det. Ganska mycket på djupet, men det kommer jag inte hinna gå in på riktigt här. Men ett exempel på en övning. Projektet handlar ju om att de som är med själva ska formulera vad de gör sen. Men för att komma dit så brukar jag lägga in olika former av övningar. Och här är en övning som var ett performanceverk. Jag kan läsa vad som står här. Att
En ritual kan vara en reningsprocess. En reningsprocess för sitt inre och sin kropp. Som grupp gick vi in för att utföra en praktisk uppgift i gallerian. När man som ung slutar gymnasiet och behöver något jobb för att försörja sig så kan flera av dessa tjänster innebära att man ibland behöver städa golv. Som grupp moppade vi tillsammans golvet i gallerian. Men vi var bara där med våra kroppar och utan redskap. Vi rörde oss som att vi utförde en uppgift och hade moppar i våra händer medan folk passerade förbi. En ritual i rummet. Det här var ju någonting som, det här tyckte de ju också var pinsamt jobbigt, och en tjej sa så här, det är jättespännande och bra det här projektet, men kan vi inte göra det utomlands någonstans där folk inte känner oss så där. Och det här är också min egen hemmaplan där jag uppväxt. Jag kunde ju också möta vänner från förr där, och någon kanske skulle kunna, vad gör Kristoffer nu för tiden? Ja, han moppar golvet i gallerian utan mopp bland annat. Men jag tänker att det är ganska viktigt att våga och liksom gå emot den där obekväma känslan och bemöta liksom hur man reagerar på det. Tänk att det är en viktig samhällsaspekt överhuvudtaget. Idag är det väldigt mycket att folk bara slår tillbaka med en gång när någonting är obekvämt eller inte tillrättalagt. Folk vill liksom att allting ska vara så anpassat hela tiden. Jag kommer bara visa de här bilderna för att hinna. En grupp som jobbade med kläder på ett väldigt spännande sätt. Det blir så mycket historia när man driver sådana här projekt. Det finns så mycket att presentera. Så man måste också slå igång den här videon. Tänk att den videon talar ganska mycket för sig själv pedagogiskt bra, så jag behöver inte säga så mycket. När det var en slags 2013 var en slags 3 dagars utställning här på museet, så gjordes en slags överkommersialisering av museet här av Karin Jensen och Lovisa Nordlöf, också ett exempel på. I Göteborg så hade projektet en titel som var Malra linjen. Det var en utställning som pågick på Konsthallen som jag samarbetade tillsammans med, som hette Märklinjen. Jobbade bland annat med språkintroduktionskurs i Angered, och då kommunicerade vi väldigt mycket via bild, och väldigt mycket av det som jag presenterade var genom bilder, och jag fick också hjälp av en konstpedagog som heter Lingall som var fenomenal bra. Och jag kommer gå vidare för jag hinner inte säga så mycket, men det är så här exempelvis med undersöker platser, och så Petar här som märker att han fotograferar en kamera, vilket han tyckte var väldigt, väldigt fascinerande, och det tyckte vi också när vi såg att den var så väl. Jag vet inte om det här är exempel på bra pedagogik, att jag försökte visa vad Malra en linje kunde vara genom att lägga mig på skuggan där som då, den flyttade sig när man ligger. Ja. Vi öppnade Konsthallen på en måndag, en väldigt tung, trög dörr där, så vi gjorde det här som en slags verk, och sen hade presentationen på en dag när Konsthallen i vanliga fall är stängd. Nadja Erlad gjorde ett helt fantastiskt projekt, men jag kommer gå vidare förbi det nu, och kanske att jag kan återkomma till det i samtalet sen. Hon skapade väldigt mycket själv, ett slags generationsöverskridande i, och drev det på många sätt själv så här. Nu ska jag komma till ett projekt som mer nyligen drivit här på Moderna Museet, Soft City, ett experiment i samarbete och komposition. Också en utgångspunkt är ett slags intresse för arkitektur från början, och slags omformulerande av en idé till ett konstverk, till ett gemensamt skapat konstverk, konstprojekt. Och konceptet, tanken bakom
Moderna museets konstpedagog Kristoffer Svenberg formulerade ett koncept och en ram för projektet att utgå ifrån. Hade det varit ett annat sammanhang så hade du skrivit konstnär Kristoffer Svenberg formulerade bla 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 och så vidare. Det är olika. Ja. Planen var att alla inblandade skulle få lika mycket utrymme att påverka projektets form och uttryck i tillblivelsen. Textildesigner och konstnär Pernilla Rosenberg antog utmaningen att agera konstnärlig ledare och pedagog. Konceptet och ramen för projektet var att varje deltagare får lov att skapa sin egen del. Riktlinjerna för dessa delar var att de skulle utgöras av mjuka textila material, tillåta interaktivitet och att varje del skulle ha en inbyggd högtalare med ljud. Så ganska många parametrar. Dessa individuella delar skulle sedan tillsammans komma att utgöra en komposition i form, färg och ljud. Hur de skulle komma att hänga samman eller inte var upp till deltagarna. När skulpturen sedan ställs ut, vilket var planen, så är publiken inbjuden att delta genom att flytta runt och interagera med verket. När de olika delarna flyttas runt så förändras även ljudbilden genom att ljuden låter olika mycket beroende på hur de placeras i förhållande till varandra. När jag presenterade det här projektet på museet, då sa jag att det här är ett projekt som mycket väl kan få lov att misslyckas. Och det togs emot med en väldigt så här bra, alltså så här, att de tyckte att det var skönt, var kul att kunna driva någonting där man inte måste liksom lyckas med det man gör. Pernilla valde att inleda projektet väldigt mycket med samtal och diskussion. Samt så presenterade Pernilla inspirationsmaterial hon laddat upp i en blogg och så vidare. Och här var det så att det även ryckte i mina fingrar när det var två tillfällen som vi bara diskuterade. Jag brukar jobba väldigt konceptuellt, idébaserat själv, men kände att man också kunde sätta igång. Men hon hade ju väldigt bra, hon har ju väldigt bra kompetens inom textila material och vet liksom mycket hur man behöver jobba för att det ska bli någonting. Så hon ledde det på ett exceptionellt bra sätt, måste jag säga. Kollektiv, individ, funktion, interaktion, ljud, form, budskap, material, ämnen som diskuteras upp. Och hon var väldigt mån om att det skulle skapas mönster, tydliga mönster, så att man hade en plan för olika saker vad som skulle göras. Men ämnesmässigt så hamnade det på vad är det som gör en individ till en individ eller en människa till en människa. Och så här var det väldigt mycket flitig verkstad i verkstaden på Moderna Museet här. Vi använde alla rum. Det här är dagen efter amerikanska valet och det är en dag när många skolor stod stängda för att det var så mycket snö. Och det var fantastiskt att alla 15 som var med i det här projektet dök upp på plats den här dagen. 15-16-åringar. Och just det här projektet drevs med 16-åringar från Kulturama gymnasium. Annars så har jag drivit projekt där jag har bjudit in alltid att det varit offentliga inbjudningar att vem som helst har kunnat söka till projekten. Men jag tycker det är skönt att kan få lov att se ut så här någonstans på Moderna Museet. Jag har mys väldigt fina handar som tar ganska mycket plats. Och när det kommer till storlek på så pushade Pernilla en del på att vi skulle göra det större. Och jag tyckte också att ja, jättebra, bara vi kan flytta delarna. Så jag sa att till så stora så att vi, för jag visste att vi skulle behöva flytta dem till olika platser för att få plats med dem på museet. Sådär. Låt bilderna prata. Klara som har gjort röklungor här. Hon har fyllt dem med så här cigarettfimpar och hon hade en idé om en slags interaktivitet och fästa den här slangen in i de här lungorna så att man skulle kunna andas in den här luften. Vi gjorde inte riktigt så illa utan satte den emellan så att den inte riktigt gick in. Sen på museet här så har de här delarna flyttats runt mellan alla möjliga platser och fått många arga mejl att här kan de inte vara, där kan de inte vara här och så vidare. Så det har varit någon slags performanceverksamhet i sig. Bra gemensamt arbete, gemensamt samarbete där. Och det här är väldigt vanligt att jag stöter på särskilt älgar som har gjort ett öra här. Särskilt när jag jobbar med performancekonst. Att det är de som, att det är personer som helst av allt vill de teckna. Och älgar har varit lite obstinat på ett ganska skönt sätt här och gjort en platt del så att han kan använda den och teckna på. Klaras röklunge där också. Och här har vi Jo Widoff som var med på en delpresentation eller när vi var klara med delarna inne i verkstaden. Och hon är curator och intendent här på museet.
Och jag vill gärna en eloge för att hon gick upp lika mycket i det här som när hon går upp i en utställning av någon stor, känd, berömd konstnär, kändes det som att hon liksom verkligen dissekerade och funderade över det här. Och vad man inte ser här är att hon står i ett ljudlandskap också, och att det är en väldigt, väldigt febrig känsla, för att det är massa olika ljud som går in i varandra. Och jag tänker nu att det på något sätt gestaltar. Det finns någonting som heter Alice in Wonderland syndrom. Jag känner till det för att jag och min lillebror, vi hade det när vi var små. Och det är någonting man kan ha som barn, men om man har det när man blir vuxen så är det farligt. Men han skickade en gång en länk till en Wikipedia-artikel om det här till mig och sa, det var ju precis det här, och så läste jag den och det stämde på pricken. Jag ska inte gå in på vad det betyder, utan ni får googla upp Alice in Wonderland syndrom. Men det handlar om en slags perception och perceptionsförskjutning, och hur man kan, ja, och det här verket, ja, upplevs väldigt mycket så. Och här, precis som er åhörare i publiken. Och vernissage på museet här, och tar den korta, flytta runt skulpturens olika delar och upplev hur komposition och ljudbilden förändras genom hur de olika delarna är placerade i förhållande till varandra. Är resultatet av ditt gemensamma skapandet en kakafoni, eller bär verket på sammanhängande mening? Och vi lät även blod i form av mjuk matta gå ut från arkitekturen på museet på olika sätt. Vi har Pernilla som gjorde det här innan vi skulle installera. Så det var på olika platser den här blodröda mattan gick fram. Och sen även var under själva... Just rest back comfortably and take in a deep breath. And as you breathe out, just allow yourself to close down your eyes. Now let your entire body relax. Så, då avslutar jag här, för nu har det gått 20 minuter. Ställdes även ut i Sundbyberg på Galleri Ung, och ja, har varit runt. Så, men då välkomnar jag Gabo Kamnitzer upp på scenen efter. Så jag är konstnär och pedagog. Jag började närma sig de två fälten separat, men med tiden har de blivit mer sammanflätande. Nu skulle jag säga att alla former av kulturproduktion jag deltar i innehåller både konstnärliga och pedagogiska aspekter. Generellt arbetar jag interdisciplinärt för att synliggöra döda vinklar av ärftliga epistemologiska strukturer och för att skapa alternativa sätt att veta och vara. Vad vet vi och hur vet vi på många sätt avgör hur existerar vi i världen. Därför är det oerhört viktigt att förstå effekterna av det nuvarande epistemologiska paradigmet som representerar världen som stabil, linjär, förutsägbar och kontrollerbar. För att kontextualisera mitt intresse för epistemologi och pedagogik kanske det skulle vara hjälpsamt att jag gav en självbiografisk kontext. Jag föddes med vätska i mina öron. Som barn kunde jag inte höra bra och hade svårt att förstå och kommunicera med andra verbalt.
Men jag hade inget sätt att veta att min upplevelse var ovanligt. Därför gick det obemärkt tills jag började förskolan. När jag var 3. Det var först där jag äntligen regelbundet interagerade med andra barn i min ålder. Min kunskap om språk var primitiv i förhållande till min klasskamrater. Jag var tvungen att använda olika sätt att kommunicera. Som stötta på kamrater, byta dem, vinka med mina armar skrikande och sådana saker. Mina lärare insåg snabbt att något var fel. Det fysiska problemet var lätt att lösa, men det hade längre tidseffekter. Jag kunde inte prata ordentligt tills jag var 4 och kunde inte läsa förrän jag var 8. Men effekterna var inte alla dåliga. Eftersom min framsteg genom barndomsutvecklingsstadierna skjutits upp med ungefär 2 år hade jag ett ganska distanserat perspektiv på socialiseringsprocessen på skolan. Under tiden mina kamrater internaliserade vuxensystemet att organisera världen kände jag mig ofta på utsidan på grund av min försening. Men den här outsider status erbjöd mig en sorts översikt på hur jag och mina klasskamrater blev assimilerade och hur våra subjektiviteter formades från utsidan. Vår kollektiva sätt att leka fram världen försvann mer och mer och istället kom fram en individualiserad process baserad på passivt intagning. Jag är intresserad av de här frågorna inte som ett sätt att återfå någon slags förlorad oskuld, men snarare som ett sätt att ifrågasätta hur latenta epistemologiska strukturer utrutar alternativa sätt att veta och vara, särskilt de icke-objektiva och icke-subjektiva formerna. Mycket av min konstnärliga produktion har behandlat bristerna i dominerande kunskapssystem och hur dessa avgör vilken typ av kunskap som kan produceras. Konstruktioner som ras, könsbinär och dikotomier som förnuft och känsla, kropp och själ, subjekt och objekt. Alla är ideologiska strukturer som barn ofta anammar som de var givna förutsättningar. Friktionen mellan barnens sätt att veta och vara och det som förväntas av dem tar sig ofta uttryck i att vuxna tolkar dem som bristfälliga. Men upplevelsen av individualisering och att påtvingas passa abstrakta representationer kan vara en förvirrande och smärtsam upplevelse. Childhood development discussion är på många sätt ett fält uppbyggt av vuxna till vuxna för att reglera barnens liv på ett smidigt sätt. Den förutsätter förekomsten av ett neutralt subjekt baserat på en universell representation av barnet som autonomt, suverän, vit, cis, medelklass och fysiskt kapabel. Denna representationen slätter över alla skillnader och olikheter. I denna modell reduceras alla till att förväntas vara eller bli likadana. Jag försöker därför destabilisera den abstrakta ideologiska konstruktionen av barndomen för att hitta möjliga hävstångspunkter för barn att motsäga de abstraktioner som åläggs dem. Första steget är att överge bilden av subjekten som fast, och som forskare i utbildningsvetenskap Liselotte Marit Olsen säger, att omfamna en uppfattning av subjektivitet som är i konstant rörelse och transformation. Mitt mål är att rekonceptualisera hur vi tänker på barndomen på ett sätt som erkänner barnens politiska agens. Mitt utgångspunkt är att innan barnen internaliserar skolans protokollen uppvisar de icke-subjektiva forskningsstrategier och meningsskapandes former som kommer ha radikala konsekvenser för samhället som helhet. Om vi skulle träffa barn på deras villkor och främja deras immanenta sätt att veta och vara kunde vi få en mer omfattande förståelse av kunskap, kollektivitet och kreativitet. Som det är nu, barnen är tvungna att överlåta kontroll över representationen och interpretationen av sina upplevelser till en
till en yttre grupp, en grupp vars intresse kan vara i direkt motsats till sina egna. Därmed de dominerande representationen av barnen, oavsett om det är den oskuldsfulla änglar, primitiva vildar eller tabula rasa, alla utgör ideologiska konstruktioner som förnekar barns politiska agens. Barn behandlas ofta som egendom, både av staten och av familjen, och har inget forum för att motstå eller samla och mobilisera runt en orsak. I arbetet med barn är det viktigt att inte se dem som separata från frågor om representation, politik och mening, men snarare, som forskaren Martin Woodhead uttrycker det, som deltagare i en bredare kulturprocess där offentliga betydelser förhandlas fram. En slutcitat. Dessutom, om vi verkligen ska överge ett vuxencentrerat perspektiv, kan vi inte förmoda att vi som vuxna kan förutse hur frigörelse för barnen ska se ut. Vi måste alltså understöda barnen för att de ska ta kontroll över sina transformationsprocesser. Det är detta jag försökte göra med projektet Tell the City What You Wanted to Know. I det projektet organiserades jag att 4 barn i åldern 6-10 åkte i en bil i Montevideo, Uruguay och talade i mikrofoner som var anslutna till en PA-system som var monterad på bilens tak. Jag berättade om idén för barnen som ett tillfälle för dem att ta plats och göra sina tankar hörda i en stadsmiljö som de annars upplevde som uteslutande. En chaufför körde bilen runt stan i 45 minuter medan barnen kommenterade omgivningarna återkommande i mikrofonen så att deras röster hördes på vägarna där de körde. På bilens tak var också en LED-skärm monterad som visade barnens namn. Barnen fick också en videokamera för att dokumentera sina upplevelser från insidan av bilen. Med projekt som detta vill jag ge barn plattformar för okontrollerad processbaserad kreativitet. Jag ser denna produktionsform som ett sätt att förändra villkoren i debatten om barn för att möjliggöra barn att omförhandla och artikulera sin barndom annorlunda med sina röster. I 2015 började jag konstnärligt forskningsprojektet Meningsmaskin som resident på MEAN. I detta projekt arbetade jag med olika forskare i utbildningsvetenskap och pedagogik såsom Liselotte Marriott Olsen, Kristin Eriksson och Masha Abramovic. Med deras hjälp ville jag placera kollektiva spekulativa forskningsprocesser som barn använder under tidig barndom i en politisk och teoretisk diskurs för att förstå dem som en del av en bredare uppfattning av konsten som kunskapsproduktion. Projektet bestod workshops med barn mellan 3 och 8 år. I fokus stod att engagera dem i öppna experiment och metakognitiva aktiviteter baserat på konstnärliga och fenomenologiska utgångspunkter. Workshopperna bestod av öppna frågor och propositioner som utlöste kollektiva undersökningar i barnen. Ett exempel var propositionen det finns osynliga linjer i alla rum. Den aktivitet börjar med att säga till en grupp barn: vi tror att det finns många linjer i det här rummet som vi kan inte se. Kan ni hjälpa oss att hitta de osynliga linjerna i det här rummet? Med vanlig belysning ger vi barnen längder UV-garn och ber barnen att tejpa garnet mellan 2 punkter för att markera var i rummet de känner att det finns osynliga linjer. Exempel på linjer som barnen hittade var kopplingar mellan olika arkitektoniska element, som en linje mellan hörnet av rummet och hörnet av ett bord, samt rörelsemönster över golvet. När de hade satt upp allt garn släckte vi de vanliga lamporna och tände en UV-lampa. Linjerna blir därmed den mest synliga sak i rummet och glöder i mörkret. En annan
proposition började med frågan: kan vi bygga ett språk av ljud utan ord? Denna aktivitet består av att ha en grupp barn sätta i en cirkel och skicka runt en mikrofon ansluten till en maskin som loopar ljud, en loopmaskin. Jag ber barnen att göra ljud med munnen i mikrofonen som inte betyder något särskilt, och sen passar mikrofonen vidare. Ljuden bygger vidare på varandra, steg för steg genom repetition. Så småningom börjar någon mening komma fram genom de meningslösa ljuden. Här är en bild från processen. Och här är en ljudklipp. Jag ska spela lite. För detta projekt, eller hela meningsmaskinprojektet, och för allt mitt nuvarande arbete, är min övertygelse om att lärandet är en social snarare än en individuell process. Därför är det viktigt att motverka individualismens ideologiska förtecken som genomtränger utbildningssystemet. Som Bertolt Brecht sa, den minsta sociala enheten är inte individen, men två personer. Slutcitat. Lärande är en samarbetshandling baserad på begär, kollektivitet och kreativitet. Bilden av en isolerad, rationell individ eller ensam forskare som konstruerar världen själv är enkelspårig. I mitt arbete försöker jag skapa möjligheter för kollektiv improvisation som uppmuntrar deltagande och agens. Mycket av institutionell utbildning fokuserar på att öka barnets kompetens innan de får agens. Det är upp och ner, tycker jag. Vi bör erbjuda barn agens så de kan bli kompetenta. Projektet Playground on the Move består av en serie portabla aktiviteter för barn i flyktingläger. Jag gjorde det i samarbete med den serbiska Child Advocacy Organisation C31. Lekplatsen består av en resväska som innehåller 7 element som kan användas separat eller i kombination för att skapa oändliga variationer. Projektets mål är att erbjuda barn möjligheten att skapa mening på egen hand genom att ge dem öppna utgångspunkter för självbestämda experiment. Lekplatsen erbjuder barn ett sätt att hävda utrymme i sina miljöer och att uttrycka sig som sociala agenter och kollektiver. Det går inte att använda Playground on the Move rätt eller fel. Jag ger bara några öppna utgångspunkter som biståndsarbetarna och barnen kan använda eller bara experimentera fritt och formulera aktiviteter själva. Det gör det möjligt för barn att göra oförutsedda kopplingar och kompositioner med saker i deras omvärld. Med lekplatsen kan barnen utforska hur deras kroppar kan interagera med och påverka deras omgivning och varandra.
Att arbeta med Playground on the Move har varit en intensiv upplevelse med att försöka motverka globala hegemoniska projekt utan att oavsiktligt utöva neokolonialism. På många sätt gäller det balansräkningen, det mesta av arbetet som har med barn att göra. Just nu bor jag i New York, var jag kommer ifrån. Jag flyttade tillbaka för ett år sedan. Och jag undersöker möjligheten att skapa utrymmen för processuell kreativitet och kollektiv experimentation inom institutionella strukturer. Jag jobbar som lärare i konst på en grundskola i innerstads New York City. Att arbeta i det här sammanhanget ger mig möjlighet att samarbeta med mångfald synpunkter från en bred socioekonomisk grupp. Det också erbjuder möjligheten att piggybacka på skolans distributions- eller legitimeringsformer. Jag försöker att ta reda på om det är möjligt att ändra institutioner inifrån eller om det är nödvändigt att helt och hållet överge dessa institutioner om vi ska ge utrymme för avvikande uppfattningar av att veta och vara och främja en politisk och social förståelse av barnen. Det jag vill göra i skolan är att skapa utrymme för skillnad, komplexitet och ofullkomlighet. För det som inte finns förrän det ges rum. Tack. Hej. Jag heter Ruben Wette och jag jobbar med konst. Och ganska ofta när jag presenterar mig ungefär så, eller när folk frågar vad jag jobbar med, så märker jag att folk får upp den här bilden eller en liknande bild i sitt huvud. Därför att motfrågan är nästan alltid, eller svaret är nästan alltid så här: vad kul, så här, vad du jobbar med konst, Ruben. Är det med måleri eller med skulptur? Så jag föreställer mig att i det allmänna medvetandet finns en sorts idé om vad en konstnär är för någonting, vad en konstnär gör, som fortfarande faktiskt ser ut ganska mycket så här. Jag tror att det här är Rembrandt. Och då får man då ställs jag liksom inför två alternativ. Antingen så får jag ljuga och säga att jag jobbar med måleri. Ibland gör jag det. Och ibland så hamnar jag i sammanhang som det här till exempel, där jag förväntas faktiskt förklara vad jag håller på med. Så det tänkte jag göra nu. Jag har liksom under åren slipat ner min liksom konstnärliga praktik till någon sorts essens. Och då är det att det handlar om att skapa förståelse och förändring i mig själv och i min omvärld. Det är som en sorts liten artist statement eller som en liten slogan liksom, som faktiskt beskriver kärnan av det jag gör ganska mycket, eller det är ganska bra. Jag tänkte babbla först lite kort bara om hur jag förhåller mig till det och sen så gå in lite djupare också, precis som Kristoffer och Gabo har gjort, i två specifika projekt. Och sen ser jag verkligen fram emot samtal. Så här. Ja, det är det där det händer. När vi har babblat färdigt. Jag jobbar med pedagogiska situationer till en ganska stor del. En betydande del av min konstnärliga praktik är att skapa olika situationer. Och alla situationer är pedagogiska situationer. Det är en så här utgångspunkt. Det är också alla människor är lärare och alla människor är elever. Det är Josef Beuys. När jag talar så är jag lärare och när jag lyssnar så är jag elev. Den grejen har jag verkligen starkt med mig in i alla såna här arbeten eller projekt. Och det är ju dels ett sätt att försöka jämna ut makten lite grann, eller i alla fall ha den ambitionen liksom, att visa att vi alla lär oss av varandra liksom, hela tiden. För det är väldigt, väldigt många olika sammanhang som jag jobbar i. Ibland så jobbar jag i skolor, ibland så jobbar jag definitivt inte i skolor. Det här är från ett annat projekt som inte är i en skola. Och jag har heller inte nischat mig mot någon särskild. När man ska utbilda sig till lärare till exempel, så då måste man ju verkligen specialisera sig på en ålder, högstadie eller gymnasium eller sådär. Men det behöver inte jag eftersom jag inte är lärare på riktigt. Så jag bara hittar på. Så jag är med den här förskoleklassen, som är en grupp sexåringar som jag gör utflykter med. Tillsammans med ordinarie lärare.
Och den andra bilden är från ett kort krig som jag gjorde med en stor flock med blivande bildlärare från Konstfack. Som avslutning på en lång föreläsning så hade jag 30 kilo tallkottar som de fick sula på varandra. Just för att det är i de där ögonblicken som jag menar att det händer. Det är inte den där intellektuella man står och matar liksom in en massa intellektuell kunskap, utan det är oftast när man, det är först när man får en hård tallkotte på låret, det är då det händer någonting liksom. Och så jobbar jag med, egentligen med alla grupper, med förskoleklasser och med, det spelar ingen roll om det är universitet eller på konsthögskolor eller i förskoleklass eller däremellan. Det här är från den översta bilden till vänster, det är en folkhögskola, en tjej som väljer att göra dålig parkour inne på tåg. Hon hasar sig fram där uppe och hon har liksom krypit mellan folks ben och sagt ursäkta, ursäkta. Så, hela den klassen valde att jobba tillsammans på det tåget. Gjorde olika grejer. Det andra är ett gymnasium där uppe i Blackeberg. Jag bara gästföreläste några timmar och sen så fick jag liksom ut dem så de fick prova på någonting. Det här är också en gymnasieklass faktiskt, också i stressgången, precis som du, Kristoffer. Det tog också några minuter bara innan väktarna kom och skjutsade iväg dem från den picknicken. De sitter och spelar kort och har med sig saft och bullar och sånt. Det andra är en högstadieklass, en klass 8-9 gärna, som allting är väldigt pinsamt om man är 14-15, men de var extremt modiga, den klassen. Så det är väldigt många olika liksom, sammanhang. Alla de här är i olika skolor. Jag jobbar också i pedagogiska sammanhang som är absolut inte i skolor. Och det här är olika bilder från sådana projekt. Överst systrarna Alma och Tuva som gör flaggor på en workshop. Och sen så två projekt som jag kommer att prata lite mer ingående om. Men det är som att temat och, eller teman och metoderna varierar, men det finns alltid någon typ av kärna som består, som alltid är densamma vart den dyker upp. Min roll blir också ofta som en liten joker så, som blir in kallad till olika klasser eller olika sammanhang där av olika anledningar, därför att systemet ser ut så har det liksom stängts ner. Möjligheterna har liksom så när de behöver öppna upp möjligheterna för vad det innebär att vara människa, eller möjligheterna vad konst kan vara, vad en konstnär kan göra, då är det ofta som de hör av sig till mig, så får jag komma in och boxas upp de där gränserna liksom. Och det är på gott och ont, det är kul att vara joker liksom, och inte behöva ha det där läraransvaret återkommande kontinuerliga och komma in och öppna upp och ställa till med någonting som är extraordinärt liksom. Men det är också lite sorgligt att man inte får med om och se var de där processerna landar i, att jag kommer in och sen så gör jag någonting som är maxat och sen så sticka därifrån. Det här är andra exempel på pedagogiska situationer. Den här bilden är nere från en bergspredikan som jag gjort. Jag tycker egentligen att det är ganska jobbigt att stå och snacka inför folk. Det handlar om att ta folks tid och uppmärksamhet i anspråk. Det är det som är jobbigt. Men där valde jag att bjuda in folk. Det kom 150 pers som jag bjöd upp till en klippa. Och så babblade jag för dem tills solen gick ner. Typ. Pratade om olika saker som jag tänker och som jag tycker. Typ. Och det här är en gymnasieklass. En ganska fin bild. Alla de här sköldarna som de har. För att komma bort från det här som är pinsamt och jobbigt. Att man liksom instagrammar bort det här jobbiga. Det ser ut som att jag är deras ledare här, men det är egentligen så är jag mitt i flocken, för det går en massa folk framför också. Det ser värre ut än vad det är egentligen. Det här med att när jag talar så är jag lärare och när jag lyssnar så är jag elev. Det är en sån sak som väldigt få elever egentligen är vana vid. Det är ofta som man kommer in i ett pedagogiskt sammanhang eller en skola eller en existerande, så är de extremt ovana vid att bli behandlade som om de hade någonting att komma med sig. Istället, egentligen oavsett ålder, så ser man barn och unga som dumma vuxna.
eller ofärdiga vuxna. Och därför om man möter barn och unga som människor, liksom, som fullvärdiga människor, så blir det oftast typ en viss förvåning i början, så här, märker jag. Att de blir lite, det är befriande såklart, men det blir, ibland så kan människor, eller de barn och unga, man kan bli lite ställda typ, av att man ser dem som just det som du pratar om, agens, liksom, eller att de är människor som har någonting att komma med. Och det finns så extremt begränsande, liksom, föreställningar, både om vad pedagogik är, liksom, vad som är en pedagogisk situation till exempel. Om man tänker pedagogik så tänker man på skolor, och så tänker man på lärare och på elever som sitter uppradade som ska lära sig någonting av läraren. Det är en otroligt liten, ett fragment av alla möjliga eller möjligheter för pedagogiska situationer. Och på samma sätt så tänker man kring konst, liksom, det här efterblivna bilden av vad en konstnär är, som är att det är någonting, en person som låser in sig i en ateljé och som producerar ett verk och som visar upp den för. Det, så kan man absolut jobba, det är inget fel med det. Men att begränsa konst till bara vad det är problematiskt. Och det är till och med många, liksom, på bild- och formgymnasium, som många lärare som har den bilden, som konsekvent säljer den bilden vidare till unga människor som då såklart tror på att det är så det går till. Att det måste gå till så. Och där det är också ofta den som får komma in och säga att era lärare har ljugit för er, tyvärr. Det är krångligare och roligare och friare och svårare än så. Typ. Ja, jag kommer gå in lite grann i två projekt. Dungen var ett projekt som jag gjorde för 2 år sedan i Västerås, i en skogsdunge, på initiativ av en curator som heter Katrin Ingelstedt. Kortfattat så fyllde vi en dunge med en massa material, en massa möjligheter bara. Sen så, min hållning var att vi skulle ta ett kliv tillbaka och inte vara, liksom, ledare, och inte vara, ja, fritidsledare eller pedagoger, utan platsen i sig. Vi skulle skapa en sorts atmosfär av frihet och tillit som skulle bära sig själv. Det var idén. Och det är en sån sak som många barn är väldigt ovana vid. Så de förväntar, de tittar nästan efter en vuxen som ska vara den som bestämmer och som ska vara den som har lite koll, liksom. Men eftersom det var ingen anmälan, det var ingenting, man kunde bara dyka upp och så kunde man bara börja snickra. Vi bara helt konsekvent visade folk fram till det här verktygsbordet med olika möjligheter. Så till slut så satte folk igång, och när de väl fattade att de var fria, att det inte fanns någon snut där, liksom, så blev det en sorts kreativ eufori som tog sig uttryck att det pågick saker precis överallt. Man tänker som en festival nästan, att det bara pågår saker. Så man kan inte överblicka allting, man får gå omkring och ge sig in i olika. Det bara byggdes kojor, en kåkstad av kojor som bara byggdes i den där skogen. Det här är bilder på en klätterbana som den högsta punkten där är drygt 7 meter ovanför marken, och det är liksom klipphällar här. Och där under de här dagarna så var det hundratals barn och några vuxna som tog sig runt på den här. Och det blev som en pedagogisk funktion i sig, att dels för barnen, liksom, att ja, det är väldigt läskigt. Det är jätteläskigt. Det var läskigt för vuxna också. Men att ta sig runt där. Jag gick bakom en tjej som var livrädd. Jag kände på hennes rygg hur, liksom, hjärtat dunkade. Hon andades. Hon ville, liksom, ta sig förbi. Men sen så kom den här inre konflikten att det var för läskigt. Och så ville hon gå tillbaka. Sen så, till slut så, i alla fall, så gick vi ner. Och sen så, lite senare så skrek hon till mig. Då hade hon passerat den här svåra punkten, liksom, och bara, jag klarar det. Och så kom hon, var helt, hade vuxit 10 centimeter. Och precis på samma sätt så blev det som en inre kamp för alla föräldrar, stackars föräldrar som stod där på marken, liksom, och som visste att det fanns en poäng, liksom. Det finns en poäng att släppa förbi de här barnen in i den här erfarenheten, fast det är farligt och läskigt. Så de allra flesta föräldrarna, alltså 9 av 10 kanske, valde att liksom stå där med den här ångesten och den här föräldraansvaret och det här, liksom. Medan någon förälder, en enstaka förälder, sa att det är för farligt, det får inte göra. Hon Juni som klättrade upp till höger, hon var en av dem som körde, livrädd, men som körde den till slut kanske 50 gånger banan.
Det var andra typer av inre konflikter som pågick här också, som vi inte, vi släppte det fritt, och det hade vi löst genom att jag, rent tekniskt hade vi löst genom att jag var ansvarig för allting. Så jag hade skrivit på en massa papper om att jag är säkerhetsansvarig, jag är brandansvarig, jag är stöldansvarig, allting liksom. Och det gjorde att då kunde de här människorna på kommunen andas ut, och sen så kunde de, ja, det är i alla fall du som har liksom. Så då kunde vi släppa det ganska fritt, och, men trots det så pågick det en massa typer av inre konflikter som hade just mellan trygghet eller säkerhet och frihet att göra. Och det var väldigt fint, bland annat i samband med den här bilden så var det flera andra barn som hade, som kom dit, det var på sommaren, de var klädda i så vackra rosa fluffiga klänningar, så här väldigt fina kläder. Deras mamma, någon som hade en liten hund i en väska så här, och de var inte klädda för att vara i en skogsdunga och snickra. Och en av de där tjejerna gick fram och började jobba liksom, och måla. Och det tog kanske några minuter innan hon fick en stor färg liksom, flabba på. Och hon tittade, jag såg hon tittade upp på sin mamma som för liksom, att möta det här. Nu kommer det skäll, liksom, eller nu kommer den utskäll. Liksom. Jag har kladdat ner den här klänningen. Och så jag kunde se på håll hur den här inre konflikten i den här mamman, som visste att det här är viktigt, det här är fett, liksom, det här är bra. Men jag borde säga att det var klantigt gjort. Liksom, och så höll hon sig, men det gör ingenting. Liksom. Och så kunde de fortsätta. Det var flera, många sådana där tillfällen. Också eftersom vi hade knivar och elverktyg och liksom, sådana saker. Som det var många tillfällen för sådana där tilliten till barnet och till andra människor prövades. Men det blev en fantastiskt fin plats som var liksom totalt extraordinär. Många, som sagt, barn är vana vid lärare eller fritidsledare eller liksom, till och med föräldrar som begränsar deras frihet väldigt, väldigt mycket. Och här möttes de av vuxna människor som istället uppmuntrade dem till att ta olika typer av liksom, ta friheten i anspråk. Eller? Och som också mötte dem som fullvärdiga människor. Och det hände grejer i de här barnen. Alltså, som är väldigt svåra att sätta ord på. Det hände viktiga saker. Och flera av föräldrarna och flera av andra människor såg det liksom, såg det hända. Här är några av kojorna. Hellre en bruten arm än en stukad vilja. En gammal slogan från någon sorts barnorganisation från 80-talet. Och vi hade som sagt tonvis med farliga saker. Vi hade den här höghöjdsbanan som var rent livsfarlig. Jag visade inte det, men på den här stegen som gick upp till den högsta så hade vi satt med flit stegen ganska långt ifrån varandra så att det var omöjligt att stressa. Det gick inte att gå fort på den. Man var tvungen att gå långsamt. Det var för att minimera. Det var vår säkerhets... en liten säkerhetsgrej där. För att man, om man skulle kunna gå snabbt så skulle man kunna göra ett misstag och trilla. Men om man behöver ta det långsamt för att stegen är för stora så tar man det försiktigt. Men trots alla de här farorna, vi hade eld och vi hade liksom, det fanns ingen stängningstid heller, så vi skickade hem de sista barnen när deras föräldrar började ringa på min mobil för att de hade av någon anledning fått numret. Liksom. Då var klockan 11:30 på kvällen. Så det fanns liksom ingen öppningstid, ingen stängningstid och inget schema, ingen anmälningsavgift, ingenting sånt där. Det fanns ingenting. Och vi släppte det extremt fritt. Och trots att det var hundratals barn som rörde sig där och jobbade, så var det två skador på hela veckan. Och båda skadorna var personal som skar sig under matlagningen. Med, försökte skära ingefära med morakniv och skar sig i handen. Och någon annan skulle dela upp en broccoli med morakniv och skar sig i handen. Så alla de här mötena med kommunens, liksom, de hade ett säkerhetskontor som det hette. Där finns en massa ansvariga människor som ska gå igenom allt kommunens. Det hade aldrig kunnat gå om det var en permanent lekplats. Liksom. Det hade varit totalt omöjligt. Men just för att jag hade tagit på mig allt ansvar och vi hade satt det till en vecka så var det möjligt att göra de här grejerna. Och ganska så fantastiskt med att kunna visa det som facit att det var inget barn som gjorde illa sig på alla de här grejerna. Jag ska bara väldigt, väldigt kort gå igenom mitt favoritprojekt från förra sommaren. Som var ett konstkollo i Eskilstuna. Som hade en vecka på oss att presentera eller introducera en grupp barn mellan 11 och 16 för samtidskonst. Och det är en väldigt rolig uppgift. Eftersom de här barnen hade ju också ungefär samma bild av vad en konstnär är och vad en konstnär kan göra som den här Rembrandt-fantasin som jag visade i början. Liksom.
Så vi gjorde en massa olika saker under de här dagarna. De fick öva på att göra verk och släppa ifrån sig dem. Så att, ja, en sorts liten övning i det här egoförlusten. Att inte viljan att rama in och sätta kvar, utan att det gör ont kanske när någon sparkar sönder en skylt. Men det är en del av leken. Liksom. Ja, vi gjorde en massa olika övningar också med kroppen och olika med dansgrejer. Och en sak som under den här onsdagen så skulle jag visa att konst kan vara att skapa situationer. Liksom, och att, jag klev upp, jag sa så här, om jag kliver upp på bordet här så kommer ni komma ihåg det här kanske några dagar extra. För att det är så pass ovanligt att era lärare kliver upp på bordet. Men om ni kommer upp allihopa så här, då kommer ni komma ihåg det här kanske hela livet. För att det är så ovanligt att ni får kliva upp på bordet i lektionssammanhang. Och det här var de fyra, så de ville inte ens gå ner, känner jag. Jag hade fortsatt föreläsningen liksom, eller fortsatt babbla för dem. Men de var så taggade på att stå på bordet så att de stod kvar. Och de gjorde också det till en del av deras egen på något sätt konstnärliga undersökning, deras egen konstnärliga praktik, att gå upp på bord. Här har vi en sorts långdans. Pensionärernas riksorganisation har en sorts konsert där borta som vi tjuvlyssnar på. Sista dagen gjorde vi en sorts vad ska man kalla det, en sorts parad genom centrala Eskilstuna. Där de fick göra egna flaggor och vi hade såklart rökbomber. Och musik. Och när vi kom tillbaka till museet och deras föräldrar stod där för att hämta upp dem, så kom de med sina fanor och musiken och så hoppade de upp på ett tillbord som stod där utanför och svajade flaggorna och dansade till Lales, bara för att vara mig själv. Det var ett historiskt ögonblick. Och det är ofta så som på något sätt många av de här barnen som var i det här kollot, flera av dem går på English Junior eller Engelska skolan, som är en ganska auktoritär skolform. De berättade liksom skräckhistorier för mig om hur deras undervisning ser ut. Och vilka regler de måste förhålla sig till i vardagen. Otroligt, otroligt strängt. Jag som har vuxit upp i en riktig Muminskola som det finns inga regler alls. Liksom. För mig var det nästan exotiskt men också väldigt skrämmande att höra. Och jag frågade en av de här som går på Engelska skolan att, liksom, hur det kommer sig att de hade kommit till det här konstkollot. Hon sa, men jag först berättade en massa om sin skola. Vi får inte prata med varandra på lektionerna, utan ja, vi måste bara prata med lärarna. Och när läraren kommer in på morgonen så måste vi ställa oss upp och hälsa på läraren. Sen så när hon säger att vi får sätta oss ner, får vi sätta oss ner och sådana saker. Och när vi går från en lektion till en annan lektion så måste vi gå på ett led och vara tysta. Så där. Men jag frågade henne hur hon hade kommit på det här kollot. Och då sa hon att men på bildlektionen, det är den enda lektionen som vi får prata med varandra. För där sitter läraren framför datorn och han bryr sig inte så mycket om att vi pratar. Så där, jag gillar bild. Och min lärare har sagt att jag har högsta betyg på engagemang och full närvaro. Så väldigt bra närvaro. Men tyvärr så får jag dåligt betyg för jag är ganska dålig på att rita. Så. Tyckte min lärare. Och därför så hade min mamma anmält mig till det här konstkollot på sommaren. Så att jag kan bli bättre på att rita. Och jag vill tro att jag gjorde henne en tjänst genom att på något sätt påstå hela tiden konsekvent under den här veckan att det inte handlar om att vara duktig, det handlar inte om att göra bra eller snyggt, utan det handlar om att leka sig fram och att liksom se världen som sin egen på något sätt, att man har tillträde till något, framförallt att den är full med möjligheter och att den inte är full av hot liksom, utan att ha någon sorts grundläggande tillit till sig själv och till sin förmåga att röra sig i den här världen, att det inte just handlar om att anpassa sig till vad läraren tycker är snyggt eller fult. Det är väl en ganska bra avslutning. Tack. Det blir väldigt
man får väl komprimera hela allt som man tror på till 20 minuter. Ja, det och arbeta med pedagogik och konst, det skapar väldigt, väldigt mycket historier och man kan nog prata hur länge som helst. Och det är också väldigt svårt att välja ut saker. Man måste alltid välja bort väldigt mycket. Sådär. Ska vi se, kan göra så här med en gång apropå medskapande och så vidare. Det finns två mikrofoner här och det finns utrymme för er i publiken att ställa frågor. Och i annat fall så ställer jag frågor, men ni får gärna fråga någonting om ni har någonting spontant med en gång nu efter presentationen här som ni undrar över. Jag kan tänka mig att det är en del som är här som jobbar en del med konstpedagogik till exempel. Som vi kanske kan tända i salen, det är lite trevligare att prata då. Att tända ljuset. Tack. Ja, jag tänker också att i inbjudan på något sätt så var det också väldigt mycket kritiska liksom. Det, vi har ju bara babblat om vad vi gör. Så det, nu är det läge att liksom kanske lyfta fram också de aspekter som är problematiska eller som är intressanta över det. Mm. Bra punkt. Jag kan, första frågan som jag i så fall kan ställa är, för jag vet ju att när man presenterar projekt så här så det ser ut som att det flyter på så bra och som att det bara händer massa spännande saker hela tiden och att det passar så bra in betydelsemässigt och sådär. Men det är ju bara en del av allting och saker brukar ju ofta ta tid och det kan vara väldigt mycket friktion och motstånd och så vidare. Så jag tänkte liksom, hur förhåller ni er till det båda två här? Att när ni driver projekt, om ni möter motstånd i form av att det inte alls blir som ni har tänkt er eller att de som är med inte riktigt vill göra det som ni alls vill göra eller så vidare. Har ni något sätt som ni bemöter motstånd på det sättet? Eller är det liksom... Ja. Ja, men, hallå. Ja. En sak jag märkte så genom att jobba kontinuerligt med en grupp är så att till, så, om man jobbar typ med en kort workshop så det, om man träffar någon slags väg eller något blir svårt så det kanske ramlar ner hela grejen bara på grund av det. Men om man jobbar kontinuerligt har man möjligheter så att bygga någon slags utlitet eller så att man så det bygger någon slags, vad sa du? Utlitet, så trust så. Ja. För det är något särskilt om man kommer till en plats var så barnen eller så vuxna har någon, en viss idé av vad konst kan vara och så sen kan det ta typ några timmar eller några dagar att typ bryta ner det eller så och bygga om det. Så om man har typ mer än en vecka att göra det så kan man typ så bygga någonting utifrån det. Så tiden är viktig. Ja, tiden. Men det är ju någonting som också brukar vara en bristvara när man ska driva projekt. Ja, det är alltid, för det är ju vilka människor i det här samhället har tid. Mm. Och så vidare. Ja. Du har tid. Ja, jag har mycket tid. Mm. Vem var det som hade en fråga? Då börjar jag så länge. Okej. Jag heter Frida Sandström och jag jobbar som pedagog här på Mälardalsmuseet ibland. Jag har också följt ditt arbete länge, Gabo. Tack alla tre för era presentationer. Jag har två frågor och de hör nog ihop. Det första handlar om allt det ni har, alla tre har berättat om har handlat om att antingen kliva in i en befintlig infrastruktur som ofta har varit en utbildningsinstitution eller att bygga upp en infrastruktur som inte finns till exempel i dungen eller i en bil eller motsvarande eller i det offentliga rummet. Om ni skulle vilja berätta någonting om vad det finns för likheter och skillnader mellan de här inträdena alternativt kanske utträdena ur. För att när man kliver in i det offentliga rummet och skapar ett nytt rum så måste man också lämna en del av de institutionerna man är van vid att vara i som kan vara en skola då. Den andra frågan handlar om ålder. För du Ruben pratade lite om att det inte för dig var det här gäller alla. Och du var ganska tydlig med att det inte handlar om just pedagogik just för barn. Det håller jag också med om. Utan att det är mer än en verksamhet och ett sätt att kanske också arbeta konstnärligt. Och det förstår jag också att det här seminariet handlar om pedagogiken som en konstnärlig praktik. Men ni har inte nämnt så mycket kring arbeten som riktar sig just mot vuxna eller mot en blandad åldersgrupp. Om ni skulle vilja säga någonting om det. Och sen vet jag att du, Gabo,
arbeta med en specifik åldersgrupp av ett särskilt skäl som du inte riktigt sa, om du bara skulle vilja berätta om det, för det känns också relevant i sammanhanget. Ja, men alltså, det finns många anledningar att göra det, men så kanske den viktigaste till den här sammanhanget är ju så att jag har en idé av vad konst kan vara, och jag tror om folk skulle adoptera den som någon slags sätt att kolla på konst, måste det börja mycket tidigare än på konsthögskola, vad jag har undervisat också. Så för mig handlar det om att så öppna upp barnens sätt att använda konst, för att så sen kan det ha någon slags så när de kommer fram till vuxenlivet, så har de en idé av konst med sig som handlar inte bara om att gå på konsthögskola. Så och det handlar mycket om alltså att jobba emot idén att konst handlar om en individ som gör något expressionistiskt eller så där, om man säger så enkelt. Ja. Mm. Ja, att öppna upp och bjuda in, det tycker jag är verkligen en stor del av det som det är inte kanske i relation till vad du frågade, men det är definitivt att öppna upp och bjuda in, därför att den här bilden av vad konst är för någonting, vad konst kan vara, är så otroligt smal. Och alla bär vi liksom på något sätt, eller jag vet inte vem det är som man ska peka på som bär ansvaret för det, men det är klart att den inte, i alla fall, att det inte är en gammal bild på något sätt, att det är bara gamla människor som tänker så, eller utan den är så djupt befäst i alla liksom åldrar och nivåer, så att konst skulle vara någonting så pass litet. Men däremot så tror jag att vi alla bär ansvar liksom att öppna upp det. Eller så känner jag i alla fall, att jag vill verkligen ta det ansvaret att försöka så här, paja den här ramen. Liksom. Mm. Ja, men det är ju öppna upp och bjuda in, alltså i de här projekten, i och med att du poängterar ålder, så är det ju en specifik grupp, för det är ju väldigt mycket då unga som är den gruppen som ingår i de här projekten. Jag brukar säga att jag jobbar mest gymnasieålder uppåt, för att så här, försöka lägga upp det så här, teoretiskt på ett visst sätt, som jag har svårt att arbeta med yngre och på ett sätt. Men precis som jag tänker att du är inne på, Frida, så jag har gjort en del saker med vuxna och äldre också. Tanken, förmodligen är det så att vi blir inbjudna till sammanhang med unga för att man tänker att unga ska lära sig någonting av det här. På samma gång kan ju självklart vuxna lära sig saker. Jag kan berätta, det var en slide så jag hoppade förbi där. Det var en tjej som heter Nadja Erlat, 17 år, på Schillerska gymnasiet, som när jag jobbade med det här målrättsprojektet, Malra linjen, och då var ju linjer och gränser ett slags tema. Och då hade hon förstått att man får lov att demonstrera i en galleria, men man måste fråga om lov. För att det är som jag glömde säga faktiskt under presentationen, att jag tänkte att jag bedrev konst i privata och halvoffentliga rum, men enligt lag så är det samma lagar och regler som gäller på gatorna i en galleria som på ett öppet offentligt torg. Fast så fungerar det inte i praktiken, och det är en slags undersökning som har resulterat i att jag har förstått det här genom att driva det här projektet. Sen är det programmerat helt annorlunda, för vi har inget annat utrymme än att handla i de här rummen egentligen. Men den här tjejen, Nadja Erlat, hon hade en idé om att hon började fundera på, men vad går gränsen då för när demonstration blir en demonstration? Så hon ville skapa någonting som var ett gränsfall, en promenad för en bättre värld. Men det var inga i hennes klass som ville vara med på det. Men då sa jag så här, ja, men jag har den här gruppen seniorer som jag jobbar med också. Och då följde hon med dit, och så tog hon den rollen som var min roll annars i projektet, och presenterade för dem hennes idé och vad hon ville göra. Och sen när hon hade lämnat därifrån så var ju de lite så här, det här kan vi ju inte säga nej till. Så där. Och då skapade hon skyltar åt dem sen med någonting som hon tyckte var universellt bra saker, liksom bort med förtryck och nej till sexism och lite olika så här. Och fick dem promenera runt i gallerian i, eller Femmanhuset i Göteborg med de här på sig. Och de själva, de som, när de gjorde det, de här pensionärerna, så hade de en idé om egentligen att när de skulle göra saker i projektet tänkte de, vi kan göra precis vad som helst, ingen som kommer bry sig, för vi är så gamla. Så där.
Det mesta var att folk tittade ganska positivt och sådär, men de gick ändå med solglasögon för de var lite så här blyga inför situationen. Men sen så utspelades en sak som blev lite så här, en sån form av friktion, för att sen kom det en man i 45-50 års åldern i ett läge och blev väldigt, väldigt provocerad, och han förstod inte förhållandet mellan den här unga tjejen och de här pensionärerna, seniorerna. Men han blev så provocerad, och han blev så provocerad av att det var en äldre grupp som sysslade med det här, och han tyckte, har ni ingenting bättre för er? Det måste ju vara något viktigare att göra. Och sen så visade det sig att han specifikt blev väldigt provocerad av en äldre man som hade ja till feminism på framsidan på bröstet och nej till sexism på ryggen. Och då utspelades en scen som, det var ju liksom så grova hot som uttalades och så vidare, så det var som ett sånt där näthat fast inne i den här gallerian, och Nadja 17 och såg ju bredvid och lyssnade på allt det här, och jag såg och dokumenterade en bit därifrån. Så, men det var ett exempel. Och sen var det, satte de sig på en trappa lite senare också och skulle vila, och de tänkte, då tänker man så här, äldre människor, de kan sitta ner, men då kom det en vakt ganska snart och sa att här får ni inte lov att sitta. Och det var en trappa som ändå är väldigt väl anpassad för att sitta på. Nu ska jag inte bli för långare, jag måste avsluta den här historien. Men det finns en trappa i Femmanhuset i Göteborg. Den kallas för punktrappan, emotrappan, estettrappan och så vidare. Och det brukar ju vara att det är vissa som tycker om att sitta där. Och på grund av att de inte vill ha de här grupperna som har suttit där, så har de sagt att inga får lov att sitta där. Men jag tror att arkitekten rent av har tänkt att det är en trappa som man ska sitta på. Men nu kom de då och körde bort de här äldre personerna som kanske behövde vila. Sådär. Men det var ett exempel på när det blev generationsöverskridande i alla fall. Sådär. Men jag tror... Ja. Hej. Jo, jag tänkte, nu har vi fått höra väldigt mycket om era, de här sociala projekten som är väldigt... Ja, i kontakt med andra människor. Men jag tänkte att ni måste väl hinka upp inom er alla idéer. Och ni behöver ett eget rum för det där någon gång. Eller också vice versa, att ni blir inspirerade av allt det ni möter och vill förvalta det. Så jag undrar, blir det någon konflikt någon gång för er mellan dessa väldigt kommunikativa verksamheter och er egen inre värld som ni hämtar de här idéerna ifrån? Intressant fråga. Ja. Ja, det finns ju konflikter mellan det inre, den inre landskapet och det yttre landskapet hela tiden, tycker jag. Men inte just kanske i förhållande till att jag jobbar med ganska sociala praktiker så där, och att jag skulle behöva dra mig undan från det. Eller? Jag tycker att tvärtom så är det liksom att det här som jag håller på med, det stängs ju aldrig av. Som att jag till exempel så har jag upptäckt att egentligen så är jag bäst pedagog när det är en och en samtal. Typ. Alltså att när jag sitter med en annan person på en klippa eller i en tall eller på en parkbänk någonstans. Då är jag som allra skarpast. Det. Det är ju inte att jag sitter och föreläser då, men det är jag använder samma del i mig för att kommunicera någonting. Liksom, eller försöka förstå någonting från den andra personen. Så det är, jag upplever inte att det finns en så här skarp gräns mellan det här är min praktik och det här är... Här behöver jag ett space där jag inte är i min praktik. Liksom, utan det, jag är den jag är alltid. På något sätt. Om det låter vettigt. Ja. Ja, alltså jag blir förvånad. För jag tänker att någonstans måste ni ju, om ni är så kreativa med andra människor, ha egen tid. För ett eget rum, så att säga. Ja. Att hinka ifrån. Kanske inte som Rembrandt där då, men i alla fall ett eget rum. Ja, men jag tror att hade jag jobbat heltid 9-5 med att stå och babbla inför människor eller stå och ta med dem ut på olika äventyr, då hade jag fått allergi. Alltså. Jag har ju väldigt mycket tid där jag sitter ensam och dricker te eller där jag liksom fikar bort flera dagar i rad. Eller. Och det är ju, ingår ju också i min praktik på något sätt. Att jag har byggt upp en konstnärlig politik som där jag själv förfogar 100% av min tid. Jag menar, den där dödtiden är en del av min praktik också. På något sätt. Ja. Vi har en fråga till, men ni andra kanske vill svara. Det syns ju inte här, men väldigt mycket av tid som man bedriver. Det kan ju vara olika former av, alltså det är ju inte bara så att det är action hela tiden. Utan det, ja. Mm. Ja. Ja, det är mycket in action alltså. Mm. Det. Så. Här var en fråga till.
Hej, jag har en fråga. Tack så jättemycket för ett jättefin presentation. Det var jätteroligt att höra. Tack. Det här kanske låter som en jättedum fråga. Och Ruben, tänker du har besvarat den lite grann. Men hur ser ni på alltså, de två rollerna som ibland går in i varandra eller som ni använder som just konstnär och pedagog? Kristoffer, jag tänkte du står ibland så står det konstnärlig ledare och ibland står det konstpedagog. Alltså... Hur tänker ni? Det var liksom en fråga som togs upp i beskrivningen, men jag vet inte riktigt om ni har problematiserat den tillräckligt. Vem vill ta först? Ja, men för mig har de blivit typ samma. Eller så är det, jag vet inte om det är så, men jag tror jag aldrig ser jag bara pedagog eller bara konstnär nu för tiden. Och det är så att det kanske mest i konstnärliga sammanhang som det är svårt att besvara det. Men jag tycker att det är viktigt för mig, alltså, och det går lite tillbaka till din fråga också, är så att när jag håller på att planera något att göra med barn eller vuxna också, så det just det typ förväntningen som det handlar om för mig. Alltså. Och sen att vara där och se hur ibland funkar det, ibland inte. Ibland blir det så otroligt olika från det jag förväntade. Och det handlar om för mig. Och det är det som är konsten. Så det går inte att separera dem på något sätt. Vänta, jag ska också svara på den just mellan rollen konstnär och pedagog. Jag brukar, förutom när jag har en roll som en tjänst, när det står konstpedagog så säger jag konstnär. Och jag gick inte in i konstpedagogik med tanke om att jag ska bli pedagog. Innan jag jobbade med konst så kände jag mig ganska dålig som pedagog, tror jag. Alltså, sådär. Men sen, vad ska man säga? Konst och pedagogik är inte samma sak, utan det är... Pedagogik kan vara del i konst på samma sätt som estetik eller all möjlig form av kommunikation och så vidare. Men jag vet att det är ganska många som ryggar tillbaka om man pratar om konst, konstpedagogik och så vidare bland konstnärer. För det brukar ofta ha ganska låg status i många sammanhang. Precis som att det är liksom, om man jobbar med det, om det är pedagogiskt, då är det inte bra konst eller det är liksom och så vidare. Och nu pratade vi lite innan här och var väl lite inne på att konstscenen i Stockholm till exempel, den är nog väldigt marknadsstyrd egentligen och ganska konservativ på många sätt. Både du och jag i Ruben har ju gått på konstfack på konst i offentligheten där vi mötte kanske en annan öppenhet för tankar kring vad konst skulle vara, alltså kunde vara och så vidare, som var en kanske mer öppen väg. Sen när vi lämnade båda två så var vi inne på att kanske båda två att vi upplevde, okej, det var jättekonservativt det här ju. Det var inte alls så fritt och öppet som vi tänkte så där. Men visst, det finns olika. Det går nog att prata jättemycket om den här relationen mellan pedagog och konstnär egentligen. Jag skulle också bara vilja kort svara på den. Jag tror att om man nu ska hålla på med och kategorisera liksom, och vilket man kanske ibland behöver. Så, när är jag konstnär och när är jag lärare och så. Så är jag ju inte pedagog. Alltså jag är inte utbildad pedagog och jag har aldrig jobbat som pedagog, som anställd som pedagog. Jag har bara klivit in i liksom egenskap av konstnär. Så pedagog är jag ju inte alls egentligen. Men pedagogisk kan jag ju vara ibland, i bästa fall. Och framförallt så är jag just intresserad av det pedagogiska i varje situation. Liksom, eller det här utbytet mellan människor eller... växandet liksom, som blir när två människor eller flera möts och delar med sig av erfarenheter eller provar någonting tillsammans. Så jag är i första hand konstnär, tror jag, om jag ska svara på det så. Eftersom det är det som jag har betalat studielån för. Liksom. Det är den tiden jag har suttit av liksom, på konstskolor. Och i sista hand kanske av de två, pedagog, eftersom jag... Som jag inte kan. Jag har liksom inte pluggat. Jag kan inte. Jag bara höftar liksom, när jag är med människor. Ljuger ihop saker. Ibland, jag är i en femte klass ibland. Min dotters klass. Blir jag som inhoppare när deras lärare är sjuk eller så. Och då är min roll att ljuga för dem egentligen. Så, sitter och berättar saker. Timmar i sträck liksom. Tills det är dags för lunch. Typ.
Men många av de här sammanhangen som skapas genom den här typen av projekt, de skapar väldigt många sammanhang som inte alls är pedagogiska, skulle jag vilja säga. Alltså det är många av de här sammanhangen, ibland är det förvirring som skapas. Alltså sådär. Och jag tänker att just att tillåta att det kan få finnas ett sånt utrymme är någonting som är viktigt med att arbeta med det som konstnär. För att man behöver inte vara just pedagog, alltså bara pedagog, utan man kan vara konstnär, tänker jag. Ja. Verkligen. Det är därför jag oftast envisar, som jag kallar mina grejer, för konstnärliga försök. Eftersom det, då kan man inte misslyckas. Liksom. Det, då har man bara provat någonting. Det finns inget mål med hur det ska landa eller hur det ska sluta eller vad det måste bli, utan det är bara att man provar någonting. Typ. Det kan inte gå fel. Jag hade en fråga. Helena Hildur heter jag. Hej. Jag är en sån här... Hej. Jag är en sån här som står som Rembrandt framför staffliet emellanåt. Mm. Men också som har arbetat performativt och i undervisande situationer. I undervisande situationer eller i skolsituationer eller på något sätt i situationer där man delar någonting. Och jag skulle vilja hålla kvar en av de här tidigare frågorna som jag tycker att ingen av er riktigt har svarat på egentligen. För det är ju väldigt roligt och stort att kunna komma till en sån här social situation och på något sätt få lov att vidga rummet och få lov att dela någonting. Om man upplever att det händer någonting. Man ställer någonting till förfogande, tänker jag. Men jag tror att man också... Min erfarenhet är att det är också viktigt att vara vaksam på i vilken mån jag parasiterar på situationen. Mm. Och den frågan ställdes faktiskt, och den har jag inte hört något svar på riktigt. Mm. Det kanske är en bra fråga för alla att svara på. För det, jag tänker att det är en viktig fråga inom det här. Ja. Ja. Parasiterar är ett intressant ordval. Eftersom det är ju, man tänker kring en liksom fästing eller en tarmmask eller någonting. Och den vill man inte gärna liksom identifiera sig med kanske. Men däremot så tror jag att det finns definitivt tillfällen där det som jag har fått i min undersökning i form av det som vi har gjort tillsammans med en grupp eller har varit mera värt kanske än det som de har fått av mig i form av, alltså jag bär med mig mera värde ifrån det mötet än vad kanske de i ett visst sammanhang gör, tror jag. Men å andra sidan så är det så som jag vet inte hur man ska komma ifrån den grejen eller den risken eller vad man säger, den potentialen att det är så det kan bli ibland. För att ibland så kanske man kommer till en gymnasieklass som är, där det finns totalt, de är där för att de måste vara där för att det är liksom, ja, de behöver få något betyg liksom. Och sen så är jag där för att prova någonting kanske, eller antingen för att jag vill vara där eller för att jag behöver vara där. Men att förvänta sig att de ska komma därifrån med som liksom så här i extas liksom, eller så, det ibland så har jag lärt mig mer, tror jag, än vad de har lärt sig. Det är helt okej för mig. Jag tror jag förstår inte riktigt frågan. Kan du sammanfatta det? Nej, men det var lite huruvida man utnyttjar de som är med i projekten. Aha. Alltså om, ja, men det är något jag tänker mycket på när jag typ planerar någonting. Alltså att försöka undvika det eller så dampa ner det så mycket som möjligt. Eftersom det är mycket, för mig handlar om att barnen skulle få någon slags politiska tjänst. Och just nu, eftersom jag jobbar på en skola som konstlärare, så det handlar ganska mycket på att de eleverna ska få någonting ut av det. Och så det kan vara ganska typ så lös i det som typ man sa, learning outcomes eller så, mål av just undervisningen. Men sen att barnen ska känna sig typ som de har gjort något, har fått något ut, är jätteviktigt för mig. Och så det är, typ jag visade inte så mycket dokumentation från det jag gör på skolan, lite på grund av det. Så för att du vill inte så instrumentalisera klassrummet på det sättet. Men ja, det är någon
så en spänning i den där, och det är inte lätt att så hantera, men på något sätt är det det som gör det intressant, och jag tror det är typ på något sätt genomsyra allt man gör med barn, så allt, alla utbildningar har en aspekt, en risk där, att så som lärare finns det risken att man bara reproducerar så sin egen sätt att se världen, eller så en systemsätt att se världen, och då är det bara systemet eller så lärarnas sätt att se världen som vinner från det. Så det är någon slags parasitering av sig själv. Det finns ju, jag skulle säga att det finns jättemycket exempel på konstprojekt, pedagogiska konstprojekt och så vidare, där de som är med i projekten bara blir en slags slavarbetare i stort sett. Jag tänker att jag bjudit in er för att jag tänker att ni inte jobbar så, utan att ni, och jag tänker att det är en del av kvaliteten i de här projekten, att det ska ge dem som är med någonting, antingen i form av ett utrymme där de själva kan vara fria och vara kreativa, eller att det finns någonting som liksom, ja, skapar ett sammanhang som känns viktigt. Men just det här att det skapar sammanhang, att det skapar, det är någonting jag egentligen, alltså, för att jag tänker att ingenting betyder ju ingenting utan ett sammanhang. Så det som vi gör är ju att vi skapar en form av sammanhang där saker får någon viss betydelse och så vidare, tänker jag. För att konst betyder inte någonting, tänker jag, utan ett sammanhang, utan det, ja, har man ett sammanhang så har det. Och sen så är det klart att vi använder oss av det och kan göra den här typen av presentationer och så vidare, men jag hoppas att det ska vara att ge någonting åt alla håll egentligen. Sen så uppmuntrar jag väldigt mycket att de som är med ska kunna styra så mycket de vill. Och det är upp till dem själva liksom, hur mycket de vill ta på sig och styra. Sådär. Ja, det var jag igen. Jag ville bara upprepa, kanske förtydliga min första fråga som jag ställde, som jag tror knyter an till det här, som handlar om infrastruktur. Och om ni skulle vilja ändå jämföra inträdandet i en infrastruktur som kan vara på ett museum eller på en skola till exempel, alternativt att bygga upp en infrastruktur. Och det jag lägger till nu i förhållande till den här väldigt bra frågan, tycker jag, är er roll. Och om ett tredje alternativ skulle kunna vara liksom det autonoma läranderummet som ni också har pekat på tidigare, där kanske frågan ställs om ni behöver vara där och vad för roll, alltså hur er roll ska begränsas eller vara så pass infrastrukturell som möjligt för att skapa just ett eget rum, inte för konstnären men för alla som är där i det rummet just då. Om ni skulle vilja säga någonting om de tre alternativen så att säga. Tack. Ja, jag tror att jag har något svar som på något sätt är ett svar till båda er kanske. Jag har varit med en gång om att en klass, jag har en form liksom som ofta är att jag ganska mastigt i början när jag träffar en grupp, eller att jag babblar liksom genom, eller visar olika sätt som är större, bredare än vad man kanske varit med om tidigare. Och sen så släpper jag över initiativet på något sätt. Eller det är en sån, när jag är i skolor så är det ungefär så som jag jobbar. Sen släpper jag det fritt, då finns det inte så mycket förväntan liksom över vad som ska bli eller så. Men det har hänt en gång att en konstfackklass sa, vänta nu, så här, nu blir vi en del i ditt konstnärskap. Så här. Det känns inte så bra typ. Och det är full respekt för. Så då valde de väldigt snyggt faktiskt att de sa, baserat på det som vi har gjort liksom under de här dagarna, det du har babblat om, så kommer vi göra någonting, men du får inte vara med när vi gör det, och du får heller inte veta i efterhand vad det var. Så. Och då var vi faktiskt i min egen lägenhet, så då fick jag gå ut från min lägenhet, och så fick de göra sin grej, de gick iväg och gjorde någonting någon annanstans i byn. Och sen så kom de tillbaka och så var de så här märkbart berörda. Jag kan inte säga exakt vad det var som hade hänt liksom, för jag har ingen aning, men de var påtagligt, det var som en dov, väldigt vacker stämning i gruppen liksom, mellan de här människorna. Så de hade gjort någonting, jag kan bara lita på att det var någonting som var i linje med det som jag hade försökt att komma fram till. Jag hade inget behov av att ha ett foto till min hemsida liksom, eller förstår du? Det är inte, på det sättet är det inte för min skull som de här grejerna äger rum, utan jag släpper det fritt till de som jag för tillfället jobbar med.
Jag tror ju inte att det finns några fullständigt autonoma rum, utan alla rum som skapas skapas någon form av struktur och någon form av mini-institution eller alltså så vidare. Så att det handlar väl snarare om att skapa någonting som blir ett motstånd mot någonting som existerar i de andra mer normala rummen och vid sidan av det och så vidare. Så jag tror att vi kan prata hur länge som helst, men där också jag har ju fått sig frågasättande en gång om huruvida jag för fram så här politiska värderingar så där i form av så här, en form av kanske antikapitalistisk idé och så vidare. Och då har jag försökt svara ganska så här, vad säger man? Ja, men kring att det är ett konstprojekt och det handlar liksom om att söka efter olika perspektiv och se på saker och ting och att då kanske gå emot någonting som är någonting väldigt dominerande i vårt samhälle som ett kapitalistiskt synsätt och så vidare. Så där. Men det är ja, det sker ju att det den formen av ifrågasättande om vilka våra roller är. Och det är väldigt positivt när någon gör det ifrågasättande, tycker jag. Så där. Jag heter Isabella och jag pluggar keramik och glas på Konstfack. Jag tycker väldigt intressant när jag kliv in här att det, om man ser på könsfördelningen här, så är det mestadels kvinnor som sitter på den här sidan. 61%. Har du räknat ut det? 61. Ja. Och så är det då tre män där framme. Så att jag bara undrar vad ni har syn på det. Ja, jag kanske ska svara på det, för det är jag som har bjudit in er två. Och det var bland det första jag tänkte när jag sa okej, men Ruben och Gabo gör bra grejer som jag vill ha med. Okej, men det är två män och så är jag man. Då kommer vi bara vara män. Men jag lät det gå utifrån att inom verksamheten jag har bedrivit så har det varit en stark majoritet av kvinnor som har drivit verksamhet, gjort presentationer och hållit i saker. Så att jag tänkte mer strukturellt större att varje enskilt tillfälle räknar inte in på det sättet, utan nu tänkte jag mer specifikt utifrån att jag var intresserad av era konstnärskap i förhållande till det här. Så att visst, men det är, ja, jag tar det åt mig den kritiken. För att, jag tänker att det är så som det ofta är, att det är just att man tar in folk som man kanske känner och sådär, men att det kan vara schysst också att ha. Ja, jag känner inte er särskilt väl, jag känner era konstnärskap. Men så som att det kanske ligger närmare till hans. Men samtidigt så kanske det är fler kvinnliga studerande, då kanske det är intressant att visa att det är liksom män som också håller på med detta eller så. Men jag tänkte bara det var intressant att heja den frågan. Jo, men jag var ganska säker på att den skulle komma, frågan. Ja. Alltså, att det var... ja, jag har också väntat på den och nu kände jag att okay, om ingen annan tar den, då får jag göra det. Ja, men jag tänker att det finns fler perspektiv att se på det klassmässigt och andra och så vidare. Absolut, så att det är liksom. Det är liksom. Mm. Så. Tack. Ja, är det någon som har något sista som ni verkligen, Frida, är inne på något med? Ja. Vänta. Prata i mikrofon så alla. Förlåt, men jag måste följa upp den frågan. Går det inte också de rollerna ni har och beskrivit, och så här, när du berättade Ruben om dina te-pauser och så här, liksom, har inte de rollerna ni tar i era konstnärskap, har det inte det att göra med också lite att ni är vita män? Eller tänk, går det inte, Kristoffer, kan du svara på det? Jo, men det tror jag absolut att göra. Alltså, jag har inte visat det, men jag jobbade ju med en grupp, en språkintroduktionsgrupp i Angered. Och där var det ju exempelvis, med en gång när vi gjorde saker där så blev det väldigt mycket mer laddat på grund av att det var en grupp nyanlända så att säga. Och då finns det inte samma utrymme att vara fri som om man är en vit västerländsk man till exempel. Alltså man har inte samma rörelsefrihet i rummet. För då är man ju inte mycket långt ifrån Rembrandt egentligen. Eller liksom, det är ju samma. Det är inte så långt. Ja, du menar att vi använder oss av den friheten vi har för att vi är män? Jag så vet att inte. Jag undrar om det är relevant i sammanhanget. Jag tror att allt jag gör jag väl... Jag gör allt jag gör som en vit man. Eller jag har svårt att göra någonting som någonting annat. Min reflektion kring det här som då varande en vit kvinna, också i konstnärsbranschen, också i pedagogbranschen, så tänker jag att ofta är det ju så att kvinnor, jag representerar ju generationen äldre än er, vi har ju ofta fått kämpa ganska hårt för att nå de positionerna vi har gjort. Så jag kanske inte råd att sitta den där te-stunden därför att man blir så fruktansvärt ifrågasatt, om ni förstår vad jag menar. Och det lämnar kanske också större utrymme för att
röra sig mellan de här olika lagren som den beskriver, för det är så jag ser det som. Jag tänker på vad du berättar, Gabbo, om din roll som lärare på den här konstskolan och hur du undrade över om det överhuvudtaget var möjligt att bedriva den verksamheten du själv vill göra med den praktiken inom den institutionen. Och det tycker jag var en väldigt intressant frågeställning. För det är ju det man själv frågar sig varje dag när man är i den här branschen, både som konstnär och som pedagog. Att det finns ju alltid någon som sitter ovanför en och också reglerar det man får göra inom den här institutionen. Och då undrar jag lite, hur förhåller ni er till det? Också i medvetandet om att ni som vita män representerande den yngre generationen jag också kanske har en större automatisk frihet. Jag försöker använda min så privilege så mycket jag kan. Så jag är medveten på så friheten jag har, och jag alltid försöker använda det bättre. Och jag tror genom att jobba, eller det så min tes är att genom att jobba i en institution som den skola jag jobbar på, som det är inte en konstinstitution, det är en vanlig grundskola, att jag kan ha så en större effekt, för att det är inte så att bara ett tillfälligt konstprojekt som jag har jobbat mycket med. Och det är en specifik skola som är progressiv, fast det är offentlig, i en jätte typ instrumentaliserat system som finns i USA. Men det är så en, så det har en mission i en stad som är jättesegregerad, så finns jättefattiga områden, att ge en bra utbildning till en så bred socioekonomisk grupp. Och så, och barnen kommer in genom lottning, så det finns ingen standardiserad test för att komma in, eller så man får så det är bara på luck liksom. Vi måste avsluta här nu, för att nu kommer de kasta ut oss här snart. Ja. Nu stänger de, så att vi måste helt enkelt vi tar det efter. Men absolut, de här sista frågorna är väldigt viktiga att tänka på, och det är definitivt en annan maktposition att presentera någonting. Annars min chef har så efterfrågat forskning på varför det är så få killar som söker till den här typen av projekt till exempel. Lägger man upp det så är det väldigt mycket tjejer som söker till dem. Ja, enormt mycket mer. Så där är liksom, vad är killarna då och så vidare. Men då är det klart att det är problematiskt att vi är fler män som sen presenterar på scenen och sådär. Jag tror inte vi kan det nu, utan vi kommer inte komma ut från museet i så fall. Så, men tack så jättemycket för att ni kom hit. Tack. Ja, jag vill bara...